Tittarna rasar efter bilderna i Nyhetsmorgon, hårda kritiken, pinsamt att se. Tittarna kan inte längre hålla tyst, efter beteendet i TV4. Nyhetsmorgon är som ett självspelande piano. Programledarna är bekväma i sina roller, trygga med sin jobbkollega och vet vad som krävs för att kunna förmedla nyheter på ett pedagogiskt sätt. De är också vana att navigera i ett nyhetsklimat som snabbt skiftar väder, med inslag som är rena rama solskenshistorier, eller inslag som går åt det mer stormigare och trista hållet. Under måndagen gästades programmet av ingen mindre än skidlegendaren och TV-profilen Gunde Svan. De som följt med i svängarna vet att han har nära till skratt och gärna bjuder på sig själv, vilket han även gjorde i TV4:s direktsändning. De är också vana att navigera i ett nyhetsklimat som snabbt skiftar väder, med inslag som är rena rama solskenshistorier, eller inslag som går åt det mer stormigare och trista hållet. Under måndagen gästades programmet av ingen mindre än skidlegendaren och TV-profilen Gunde Svan. De som följt med i svängarna vet att han har nära till skratt och gärna bjuder på sig själv, vilket han även gjorde i TV4:s direktsändning. Tittarnas ilska mot TV4. Programledarna Rania Kemon Olsson och Thomas Ritter satt i Nyhetsmorgonsoffan, ställde frågor till Gunde och hans fru Marie Svan och alla verkade ha en mycket trevlig stund. Frågan var om inte stunden var lite för trevlig. Mitt under intervjun blev nämligen TV4 tvungna att bryta för reklam, något som både förvånade tittarna och fick många att reagera i programmets kommentarsfält på Instagram. Absolut de finaste gästerna på länge, synd att TV4 klippte av för reklam, ingen respekt för varken gäster eller TV-tittarna, skrev en person. Kritiken mot programledarna. Delar av kritiken riktades även mot programledarduon Rania och Thomas, som vissa av tittarna ansåg var dåligt pålästa. Om man intervjuar en så folkkär person och har resechatt så dåligt att vi hemma i soffan vet mer än programledarna, man skäms å programledarnas vägnar, vill inte hänga ut programledarna men resechatt kön bakom borde titta sig i spegeln, skrev en person. Pinsamt att se, höra denna intervju och precis när Gunde skulle berätta något så klipper man av tack för att ni kom. Bedrövligt, skriver en annan.